Men uppmaningen till alla AIK-are liksom, det är man AIK-are liksom, det är man och husen nu. Det är, alla ska hit och är det så att man har ett årskort men man orkar inte sjunga så ger det till någon som kan sjunga liksom. För nu jäklar Friends ska koka den här matchen och ser verkligen fram emot att göra det tillsammans med läktarna. Så på onsdag kör vi.